com'è bella trovata tutta sta gente, amici cari che non breva tanto, ma voglio fare una serenata a tutto quanto. Hej, matleverans från maten. Underbart. Härligt. Tack snälla. Lycka till. Tack ska du ha. Då ska vi göra min favoritsmörgås. Vi ska göra räksmörgås. Och till det behöver vi då vår hemmagjorda aioli. Rhode Island-sås. Och lite finhackad rödlök. Och det piffar till det hela. I en räksmörgås en extra textur. Ja, en bra brödbit. Ska en redig skiva. Ta lite olivolja. Vi får så värmer vi på det här lite grann så vi får det lite knaprigt. Och den här olivoljan, den hjälper ju till på traven då att det ska bli lite. Och het olivolja och bröd gör att det blir lite knaprigt. Nästan som när man gör krötonger, fast då man ju på extra mycket olivolja där så att det ska bli extra mycket knaprigt. Så. Jag har rostat den. Och här är så här ägg och majonnäs. Kan det bli mer underbart. Och här är ägget. Nu monterar vi bara smörgåsen. Och det här är ju helt underbart. När ett ägg är perfekt kokat. Med en gyllen gul äggula. Och det där med hur många minuter det ägget ska koka, det är faktiskt lite relativt, helt beroende på om man har för spis och mycket värme. Men jag brukar faktiskt köra mina ägg cirka 5-6 minuter för att få en löskokt äggula. Ska ha lite sallad. Så, jag rullar den lite grann här faktiskt, för då blir det enklare att strimla upp den. Sådär. Och är det någonting jag inte tycker om, då är det en räksmörgås. Och så ligger det knappt några räkor på den här faktiskt. Utan man vill ju ha mycket räkor. Ja, men det blir ganska vackert faktiskt. Ska jag ha citron? Och för guds skull, skär bort den här översta biten. Det är bland det värsta jag vet. När man inte gör ordentligt. Rödlöken. Och den blir nästan också som en liten garnering. Lite vackert, lite färgrikt. Det här är några moffligaste räksmörgåsen jag någonsin gjort faktiskt. Precis innan servering. Pressar man på lite citronsaft. Och där. Där har jag en riktig räksmörgås. Det är bland det bästa. Sarà un sonno, ma stasera sono un re.